Herregud, vilken jävla fars det här är. Kommer du förr i tiden, Eva, när vi kommunanställda verkligen brydde oss om åkermarken, va? Och förstod deras värde, förstår du? Titta, Annette. Vad i helvete är det här nu då? Ja, jag tror att det ska föreställa en sån här kolare. Kolarängens egen Lisebergskanin. Och vi har bara en kolare. Kolare var skogens proletärer som försåg masugnarna med kol förr i tiden. Skogen och marken som vi skövlar nu och bygger ett köpcentrum på. Så nu får du för fan ta och ge den. Alltså vår kommun har de mest ambitiösa klimatmålen i hela landet. Klimatmål? Ja, hörru du, Ingela, vet du skillnaden på klimatmål och miljömål? Ja, men nu behöver du ju inte göra politik av allt. Berätta för mig. Men herregud, ska vi börja politisera? Men ska vi ha miljöpolitik? Någon försöker att göra det profilt. Han har ju en poäng. Hallå! Vad är det för tråkig jävla attityd, va? När man bjuder till, spökar ut sig och bjuder på lite show. Underhållning. Underbart! Slasher-komedin, konferensen. Förhoppningsvis med skådisar på plats. Väldigt ensamt än så länge. Ja, här är de. Ja. Välkomna, varsågod ta för er. Hej Katja Winter, Bahar Pars. Gud vad många ni var. Hej. Ni får nog presentera er själva. Varsågod. Hej, Patrik Eklund, regi. Ja. Bahar Pars, skådespelare. Katja Winter, skådespelare. Eva Melander, skådespelare. Ina Såberg, producent. Yes. Jag var då akut underhållen och livrädd hela tiden. Grattis. Alltså, hur lyckades ni med det? Slasher-komedi och lyckades göra det så fantastiskt bra och roligt. Det kan ju bli pajigt, tänker jag. Man måste ha gett sig in i det och varit så här, där kan bli vad som helst. Patrik, ja, hur lyckades ni med det? Alltså det är som utmaningen, att få de här två världen att mötas på ett ganska så här sömlöst sätt på något sätt. Så det är en fin balansgång som vi arbetar väldigt hårt med att hitta. Så det inte blir för pajigt och inte blir liksom för mörkt eller på. Eller det blir det. Ja, det går det. Alltså den är underbar, jag älskar den. Men jag undrar, hur tänkte ni när ni fick frågan? Man måste ju ha ett väldigt förtroende, slänga sig in i en slasher-komedi. Hur gick tankarna om det? Vi har Eva här. Nej, men jag tyckte Patrik Eklund skulle göra liksom en slasher-komedi. Det räckte bra för mig. Och så läste jag manus och då blev jag bara ännu mer övertygad. Och sen så jobbade vi och då kunde man ju också känna skräcken. Det hade jag inte tänkt på innan. Att liksom man går och faktiskt har dödsångest på inspelningsplats professionellt. Liksom, inte på riktigt. Men ändå. Ja, det var intressant. Mm. Och Katja, hur hade du föreställt dig kring hur blodigt och våldsamt det skulle bli? Och hur var inspelningen? Jag skräcker alltid intensivt att spela in. Och jag spelade ju utbränd som vanligt. Jag vill inte säga det, men det är verkligen så. Nej, men det var jättekul. Och framförallt, vi har så stor cast. Vi var ju 7, 8, 9 skådisar. Mm. Och när jag läste manuset så tänkte jag inte att det skulle bli så roligt. Men det var först när jag fick se alla andra komma med sina karaktärer. Det var ju det som blev kul. Och så var det ju jättekul att jobba med Patrik såklart. Fruktansvärt roligt. Bahar Pars, vad känner du? Vad styrka med det roligaste eller läskigaste? Jag är från den här I know what you did last summer-generationen. Så att när det äntligen kom så var jag så här. Men jag var ju lite så här, hur skådespelar man sånt? Men där litade jag fullständigt på den här ensemblen som du nämner. Jättekul. Patrik, vill du hinta lite om de olika momenten? Jag vet inte vad jag får säga i hur skräckigt och gorigt det här blir. Nej, men alltså, det är ju kommunalarbetare på konferens. Det går åt helvete. Ja, men bara det är kul liksom. Så att per automatik blir man är mycket gratis. Sen får man strössla med lite av det här otäcka också. Nej, men gässor flyger av. Det är liksom det är järnsubstanser. Det är bjud på lite gott här, tycker jag. Ja, men det vi upptäckte är ju att det tar betydligt ondare också. Man tar sig tid att investera lite i de här karaktärerna. Mm. Det är en väldigt fin ensemble som spelar, så att ju mer man som publik investerar just i karaktärerna, ju ondare ser det ut att ta. Man kanske inte alltså, det är vanliga människor, det tycker jag var väldigt kul. Alltså, det är verkligen vanliga svenskar.
som går på konferens. Alltså man kanske inte har läst Mats bok. Det finns ju en del liksom, kanske mer ofrivillig humor och så, men han har varit med och skrivit den här så att det känns väldigt nära. Och att det finns ju ett underliggande drama, en korruptionsanklagelse som kryper sig fram, en spänning mellan karaktärerna. Väldigt kul tycker jag. Vill ni berätta något mer om rollistan i stort? Adam Lundgren, kontorspsykopat. Stämmer ju till 100%. Passar jättebra. Ja, nej men som sagt, jättefin cast hela vägen. Kristoffer Nordenrot och Adam Lundgren är ju någon slags radarpar som ligger där. Jag vet inte heller hur mycket jag får säga. Nej, alltså. Ingen vet. Återigen, svårt att märka vilka filmer jag älskar. Tusen tack till konferensen. Det är alltså höstens slasherkomedi. Varsågoda och grattis. Tack. Hej då. Tjera.